Välkomna till det nya avsnittet av Revansch. Välkomna. Idag, vad ska vi göra? Vi ska spela spel. Vilket spel då? Super Star Wars. Kolla väggen. Kolla kläderna. Kolla på oss. Här. Alltså den här. Jag har en sån här. Skitmycket. En hel uppsjö saker. Det kommer barn. De kommer gilla det. Vi är fans helt enkelt. Och vi ser fram emot att äntligen få spela det här spelet. Till Super Nintendo. Mm. Hade du ett Super Nintendo när du var liten? Nej, hade jag faktiskt inte. Hade jag det? Nej. Det är synd om oss. Ja. Jag satt och kollade på ett program på TV4 på morgonen. Junior hette det. Ja, och han, den killen i programmet, han recenserade, eller hans provspelare, just Super Star Wars. Och jag blev så jävla avundsjuk på att han satt och spelade det. Ja. Och vi tar och kollar på det, hur det såg ut när jag var liten. Junior. Varje vardag 16:30. Här är två spel till med filmanknytning. Det här spelet heter Super Star Wars och jag är här, Luke Skywalker, på en av de första nivåerna i det här spelet nu. Och där har jag en lite bättre revolver också. Och här så småningom här kommer jag till en boss som är ganska svår att klara faktiskt. Det här är ett kul spel med fina miljöer från den första Star Wars-filmen. Och om man bara är snabb med tummen på avtryckaren så brukar det gå ganska bra att ta sig upp genom de olika nivåerna. Så kunde det se ut och man blir givetvis skitpeppad av att få spela ett sånt spel. Men jag kunde inte, jag hade inte det. Nej, och det hade ju inte jag heller. Men min granne hade ett Super Nintendo och de hade det här spelet. Och det är liksom så här, efter man har sett filmerna som vi ändå har sett då. När vi fick det här spelet. Han var coolt. Ja, så nu är det äntligen våran tur att äntligen få spela spelet. Och vi ska spela skiten ur det här spelet. Vi är aspepp och enjoy. Ja, men titta här nu. Det är skitsnyggt. Ja, men titta här. Skit i det. Nu kör vi. Det gör vi. Titta då! Det är ju coolt som kommer. Ja, se. Var är min lampisen? Där i fönstret. Då är det äntligen dags, Björn. Super Star Wars till Super Nintendo. Fan vad gött. Har du längtat? Ja, jag har ju... Ja, klart jag har längtat. Ja, jag med. I alla fall. Yes. Lite fakta. Mm-hmm. Hård fakta som man säger. Utvecklat i detta spelet utav Sculpture Software och LucasArts. Just det. Det var JVC som gav ut det faktiskt. Utgivaren är JVC. Mm-hmm. Jag tror att det är samma på varenda ett sen som kom. Det kom ju faktiskt två uppföljare. Ja, det var väl filmerna i princip då. Ja, men precis. Empire Strikes Back och Return of the Jedi. Ja, de hette faktiskt så. Men ja. Det här heter ju bara Super Star Wars. Ja, just det. Det heter inte A New Hope. Det heter inte det. Nej. Men, Det spelar inte så stor roll, man förstår när man spelar att det ska spegla den filmen. Ja, och det gör ni ju faktiskt. Ja, och även musiken, kompositören till det här, Paul Webb, han har ju gjort ett jävligt bra jobb för... Alltså det ljudet är skitbra, det känns verkligen. Vi kommer till det senare. Det gör vi. Men när släpptes det här, minns du det eller? Ja, Europa 93 om jag inte tar fel va? Jajamän, och... Ja. I juni 92 kom det faktiskt i Nordamerika. Det är stor skillnad. Så ett år ungefär då? Ja, nästan. Ja, men det är rätt okej. För man har ju hört värre spel som tidigare spel till andra konsoler som har varit jävligt mycket längre. Flera år emellan. Ja. Hur långt det tog du att skicka ett paket på den tiden? Nej, men vi tar lite om handlingen också nu då. Ja, det är väl typ i princip hela fjärde filmen, A New Hope, rätt upp och ner. Du spelar filmen. Mer eller mindre. Det är ju vissa delar som är... Alltså som de har satt till. Där man tänker så här, som inte är filmen men som de kunde ha haft i filmen. Som hur de tar sig i sandcrawlen. Ja, det är coolt. Jag tycker att spelet är ju verkligen en detaljerad vy på vad som händer där du inte finns i filmen. Alltså hur ser det ut i sandcrawlen? Ja. Så det är lite kul att man får spela den delen du inte fick djupgå i filmen. Men de har verkligen fångat det här att det känns genuint. Även om det inte är saker som faktiskt är med alltid. Ja. Nej, men gillar du filmerna så är det ju här spelet liksom en kopia på filmen. Så du spelar ju filmen i princip. Detta spelet är ju typiskt run and gun. Där du kör single player. Det går ju inte att vara två här. Nej. Utan du kör själv. Och du har funktionen att hoppa, skjuta... Och du kan även få lite power-ups va? Jajamensan. Vad är det för grejer nu? Man kan man kan uppgradera sitt vapen helt enkelt 5 gånger. Det är lite delade tankar. Men jag vet inte vilket vapen som är bäst. Men jag tycker tredje vapnet är bäst. Tredje uppgraderingen av pistolen då. Det är det. Och man kan få något lasersvärd också. Det får du ta Obi-Wan länge in i spelet va? Ja, man får det. Jag tyckte inte den var så jävla effektiv ändå. Fan vad dåligt det. Men när du säger tredje vapnet där, då menar du tredje uppgraderingen på pistolen. Så att säga. Vilket är missilsökande skott.
Ja, hemsökande missiler. Ja, hemsökande. Det är bra på bossarna det. Ja, träffar den här punkten. Ja. Ja, det är ju inte bara running gun, det är ju faktiskt även man kör ju lite landspeeder och X-wing några gånger. Just det. Det kan ju vara bra att ta med. Ja, det är fyra banor och du kör lite olika sånt då. Ja, och sen andra övriga power-ups som inte är vapen, då är ju faktiskt att man kan välja andra karaktärer. Han Solo och Chewbacca kommer ju in efter man har varit i den här stan. Precis, just det. Och de har ju inte... Luke Skywalker har ju lasersvärdet där. Ja. Men de har ju inte det, så de börjar på power-up nummer två hela tiden. Ja, du får en uppgradering på ditt... På pistolen, ja, på första vapnet om man säger så. Så ja. Man börjar alltid med lite mer skada istället för att ta lasersvärdet då. Chewbacca har lite mer liv, va? Ja, han har högre hälsomätare. Ja. Från början. Så det är lite så här, kör man med Chewbacca så blir det nog lättare. Jag tycker det är roligare med han också. Ja, vi kör ju med. De kör ju faktiskt, det är så, om man spelar med dem, kör man med Luke så hör man ibland också att det inte use the force, Luke. Uh-huh. Och han gör ju lite så här. Ja, så tänkte jag lite sånt där, jag har för mig att det är så. Nästan säker. Och det är ju ja, det är kul med förändring i spel på det sättet på power-ups. Och vi ska, nej, för fan. Kontrollen ska vi prata om lite här nu. Hur känns det att styra gubbarna? Nej, alltså i början suger det ju. Fan, jag hatar kontrollen i det här spelet tror jag. Ja. I alla fall i det här run and gun-läget. För jag fattar inte varför man inte kan skjuta och hoppa. Det är så hackigt. Nej, fan. Man kan skjuta och hoppa kan man. Men man kan inte skjuta och gå. Ja, förlåt. Skjuta och gå. Jag kan inte skjuta och gå samtidigt och det är så störigt. Stanna, skjuta. Ja, men det, jag blev det blir lite... att man hoppar och skjuter hela tiden istället. Ja, det och det är inte så jävla kul heller. För i början, Luke, han liksom hukar sig och hoppar. Så han såhär, sätter sig så han kan hoppa. Han liksom studsar, eller han böjer sig ner. Det är realistiskt, men det suger ju. För det är liksom, boing, ja, det, så det alltså, känns som en fördröjning. Kan du spela ett spel så här, köp en bättre dos än vad jag har. Det blir ju en fördröjning. Och det är jävligt tråkigt. Vad kan man med sig då? Den här jävla glidningen. Glidningen, ja, den är ju kuk. Ja. Den går så jävla fort. Först så går man lite halvlugnt. Du springer lite halvlugnt. Sen ja, så glider du bara. Ja, precis. Glider du i sin helvete bara för det. Det är ett snabbt spel där man ska matcha in den här. Man ska glida så att man kommer igenom någon laser. Land crawler, ja. Och det är fan. Alltså, gör man det fel? Man kan vara ding, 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 ding. Så studsar man där och blir av med all... Fan, alltså. Oh. Ja, det är inget moment som de har tänkt igenom, känns som. Det är alltså verkligen bristfärdigt. Det är någonting som faktiskt genom hela spelet jag tycker förstör rätt mycket. Kontrollen, ja. Ja, tyvärr alltså. Men om vi jämför med ditt metalslag och sådana, där kan du skjuta och springa samtidigt. Men det här just hade varit skitkul om du kunde springa och skjuta samtidigt. Det hade gjort så jävla mycket. Ja, tänk. Och det hade, det, då hade nog spelupplevelsen alltså gått från inte jättebra till fantastisk. Det hade gjort hela spelet. Det hade gjort så. Då kan du verkligen ösa, möla på bara. Ja, det, alltså, det tar bort, alltså, det finns ju faktiskt folk som gillar det här med att alltså, spela snabbt. Ja. Det går inte att göra bra. Nej, det är inte så jävla run and gun-aktigt. Alltså. Det är, nej. Fan vad trött det är. Man, när man börjar spela då bara känner man det. Aha, hacka sig fram. Ja. Nej, inte så bra kontroll måste jag nog säga. Men... Tyvärr alltså. Men om vi ska ta lite om grafiken, musiken så har vi ju... Då har vi ju desto mer att ta pluspoäng. Där vänder ju allting. Ja, Paul Webb. Vad har han gjort? Han har revolutionerat någonting. Ja, alltså det är ju i princip låtarna rätt upp och ner fast på 16-bitars musik. Alltså. Ja, det är... Det man tänker ibland att vad är det här för musik på vissa spel? Så tänker man, ja men det, de kunde inte göra så mycket på den tiden. Så hör man det här. Ja, fy fan vad bra det. Men alltså musiken och grafiken, det kan vi inte säga mer än annat att det ser jävligt bra ut och låter bra. Och explosionerna när man får sån här detonator. Ja. Ja, så bara pff, smäller hela bilden och allt försvinner. Det är coolt. Det är snygg effekt. Ja, det är jävligt snygg. Det är en bra effekt. Det är sånt sån som lyfter upp lite här sen. Dock så tycker jag nog att grafiken har en brist tillfälle på slutet där när du kör den sista banan uppe på Death Star där. Det ser ut som du åker på myrornas krig. Vi körde givetvis på platt-tv den här gången då, men det kanske ser bättre ut på tjock-tv. Där har den bristfälle, men annars i övrigt så är ju grafiken mwah, kanon. Nu när vi ändå sitter och snackar lite om banorna där med X-wingen och det. Överhuvudtaget banorna. Ja, jag tycker att det är för jävla mycket sand i början. Det är ja, sandbana efter sandbana. Tänk vad mycket sand han har skakat i skorna. Starkast Luke. Problemet är också att banorna är dubbelt så långa som de borde, känner jag. De skulle kunna ha hälften så långa banor och dubbelt så många banor. Om man tänker när man kör i den här stan då. Då är det så här, kommer man till ett ställe och det ser nästan likadant ut två gånger. Det är sand efter sand helt enkelt i början. Ja. Det är jävligt tråkigt. Sen tycker jag att det inte händer så mycket mer vanligt. För att banorna ser ju detsamma ut. Det är liksom, det kunde varit mindre av samma bana i början. Sen kunde de gjort lite annat av det.
Alltså man är ju inte mycket in i Death Star och slåss, va? Det är enstaka innan det är någon sista boss. Ja, det, och det också, men det är samma sak där. Där kunde du ut flera banor av det. För den ena banan där är så jävla lång. Du får ha tålamod för det här spelet. Det gäller att ha, liksom, inte ha något, inte ha botten, fan. Nej, man får ta sig lite tid för det är ett rätt långt spel. Av samma sak. Så anledningen att många inte har klarat det är nog för att de inte har orkat sitta och beta av banorna. Inte för att det är svårt, men bara för att det är långtråkigt då. Långdraget. Ja, jag känner ju så här, när vi spelade när vi var små. Vad fan, det var ju, det är inte direkt så att man är inte så smart. Man var inte så smart när man var liten. Men du fick inte leka så länge så att du kunde spela klart helt enkelt. Precis, det är typ så. Ja, men så var det ju. Så är det. Nu ska vi gå hem och äta middag eller någonting igen. Ja, ja. Man börjar klockan mamma halv sex på morgonen och mamma ringde klockan 11:15. Nu är det lunch. Ja, exakt. Och så stängde ni av. Ja. Men bossarna har ju lite roliga variationer i alla fall. Ja, det är ju också, det är någonting som de sätter spelet lite. För de har är varierande. Och karaktärer, bossar som, det är ju inte i filmen här, som sagt, det är lite utgående från filmen, men du får ju se lite annat med, alltså det är kul att de bryter mönstret från att inte ha exakt samma grej som filmerna, men visst, alltså det är kul lite annorlunda med, i och med att allt annat är så likt filmen. Ja, och ja, men ja, det är en av de bästa banorna, det är ju en av de kortare banorna också där. Ja, det är kantina band i bakgrunden, så står de där och spelar och så kommer den bossen där, den är skitsvår också. Det glömde vi säga på grafiken där, men där har du ju faktiskt till och med ett objekt framför kameran. Ja. Alltså du springer bakom detaljer som löper precis framför kameran. Du vet på den banan. Då springer du i baren där. Och så är det sitter även folk framför där nere. Mm, ja men det. Det är så snygga element så i sån lång, i den vyn man kollar. Men som sagt, bossarna i alla fall. Jag tycker att det är kul att de varierar. För det gör att man får lite variation på spelet. Men svårighetsgraden på de här banorna och bossarna, det är rätt okej ändå ju. Som vi sa. Ja, det är stegrande ändå. Om man tänker första bossen, helt, det är inte jättesvårt. Om man kan tänka lite, man hittar lite där liksom. Om man kan tänka lite. Man ser liksom var man ska hålla sig undan ifrån. Han har två tentaklar och kastar lite bollar. Ja. Om man undviker dem så får man ingen skada. Nej, precis. Som den just där inne i kantinabaren. Den är skitsvår om man inte har full uppgradering. Ja, det är så. Jag hade mycket hälsa och full uppgradering. Och jag hade inte mycket hälsa kvar. När du var klar med den? Nej. Det är alltså på gränsen. Nej, det är det som bossarna gör det. Men sen är det man kan ju liksom bara kötta banan sakta och plocka allting. För man får ju health swords, får man mer hälsa. Revanschtips, stanna på vapen 3. Kan du det? Gör det. För vissa bossar så vet man inte riktigt vad man ska skjuta på. Nej. Har man den så söker den ju. Den målsökande vapnet. Och den skjuter på det som skadar. Det som ska bli skadat eller sådär. Ja, det är bra. Men om vi ändå är inne på tipsen där. Man kan redan plocka målsökande på första banan. Ja. Ett tips. Där ska man hitta hela jävla tiden i spelet. Sweet spots. Där är de här hoppetosser. Alienhoppare. Ja. Och stannar man vid första stenen när de kommer så bara står man och skjuter riktigt länge. Brukar vara ungefär om man har spelat och dödat lite innan så ungefär runt 4000 poäng. Ja, typ. Tåren räknade vi på där. Ja. Att där så kommer upp ett vapen och två stora hjärtan. Mm. Och sen längre fram har du en pistol. Alltså typ två stenar fram så är det ett vapen som alltid är där. Och då har du det vapnet vi tycker är bäst. Det gäller att hitta lite grejer för att få upp livet och även sina power-ups. För power-ups gäller ju att ha kvar i ett spel som detta. Jag kommer inte på något vi kan köpa om innan. Det är där, vet du varför? Ja, säger vi nu. För det är ett dåligt spel. Säger vi nu. Det är inget bra spel. Säger vi nu. Vi försöker komma på något att säga. Men det går inte riktigt. För att vi är inte tillräckligt nöjda med vinsten. Det kändes inte som en jättefet revansch. Nej, jämfört med våra tidigare spel. Det har inte varit som... Ja! Så var det inte en enda gång. Nej, nej, det blev inte såna moments. Kanske var för att satt på de höga jävla barstolarna och spelade. Vi tar väl och säger vad vi tycker om det. Ja, mitt minus är faktiskt fett jävla minus också. Spelet är upprepande. Det är nästan till samma banor två gånger om. Speciellt i början där. Ja. Bara sam. Det är mitt minus. Det är upprepande. Vad tycker du? Har du något negativt att säga om? Ja, jag tyckte inte kontrollen var skön. Alltså jag är ju van att som till exempel spel som Metal Slug och liknande Run and Gun där du kan springa och skjuta. Här stannar du upp och sen så hoppar du. Tyckte det var väldigt hackigt att kontrollera. Det är liksom inte hopp utan det är hopp.
han böjer sig ner sådär så att han får. Visst, det är realistiskt. Men han hoppar men... så in i helvete. Det gör han, och frivolta kan han göra det. Ja. Men skitsamma, han, det är realistiskt snyggt att han böjer sig ner. Men det funkar inte att ha så i ett gameplay. Det känns som det är efter i kontrollen. Ja, kontrollen är mitt minus. Ja, plus dock bossarna. Det är, de är varierande, det är kul. Det är så här första gången när man kommer till en boss då, så boss då, man vet inte riktigt hur man ska ha ihjäl den. Det är räddningen. Det är räddningen på spelet. Och jag tycker att mitt plus går till att de här, det som också räddar spelet tycker jag, är att du får power-ups på vägen. Du uppgraderar ditt pistol, sen får du ditt lasersvärd, och sen får du till och med välja spela mellan Chewbacca eller Han Solo. Och köra även lite Landspeeder och Star X-Wing, vet du? Ja, precis. Och det är väl det som... plus med X-Wingen? Nej, men... nej, men du får variera ditt gameplay, du får lite power-ups. Det är det som gör att det håller uppe det här spelet, för det var lite väl långtråkigt. Men spelet räddar ju sig själv att det är ju Star Wars. Men så kan man inte säga det. Gillar man Star Wars så ska man definitivt köpa spelet. Det var allt för detta avsnittet. Jag hade hoppats på mera njutning, men mer blev det inte. Det finns ju två spel till. Det finns ju två spel till. Vi får se vad framtiden visar. Men i alla fall... tills dess, som vanligt, så får ni hemskt gärna mejla oss om det är någonting ni undrar över. Och kolla på våra andra avsnitt. Våra gamla avsnitt. Skitter och skit. Ja. Och se till att kommentera gärna under videon här på Svampriket eller på YouTube. Och säg vad ni tycker, kom med förslag, vad vi kan göra bättre. Och vad fan säger vi mer? Ha det gött. Tja! Men det är för sent att säga någonting. Nej. Du säger hej och jag säger toodaloo. Nej. Shut up. Välkomna till revansch igen. Nej, Super Nintendo. Kanske brun. Välkommen till ett nytt avsnitt av revansch. Ta med tatan. Avsnitt. Ching 6. Var det 6? Wolverine 6. Jaha, jag tyckte det alltså, var inte Wolverine. Jag tyckte det var 8. Spoiler alert. 1600. 2400. Nu, och bara... skjut, spara dem, spara kanon, spara till penna, spara till penna, spara till penna. När ska jag skjuta då? Nej, det får du lasse i. Nu! Ja! In i hörnet! Då är henne! De flyger ut först. Eller? Ja, kom nu då! Vad fan! Great shot, Kate, that was one in a million! Jag tänker att den är så. Ja, jag är lite såhär. Är det var skönt att du fick den, för jag fick ju den faktiskt... jag har ju fått den. Du har fått den? Sanningen är ju att jag har ju... Det känns det rätt okej då? Det här känns jättebra att du fick den här, för det är första gången du ser i spelet. Ja, slutet. På den här nivån. Och jag har ju faktiskt satt den innan. Men titta här nu, vet du. Slutscenen. Men man inte ska röra någonting. Vi får ju köra igenom slutscenen så att vi lägger på en snack. För vi måste ju nästan visa det här, för det här är så jävla snyggt. Det är de här nu, det är det som ligger på här. Fan vad snyggt det är. Det är nu de får medaljer, va? Mm. Woo! Titta! Ja, man ser ju inte så mycket vad det är, men... Nej, men de där var... De står ju. Det är dumt att du spelar på den här tvn. Ja, lite. Men nu är det på en vanlig tjock-tv. Jag har spelat på en liten tv, så jag köper en ny byrå där inne som är sån här, fast smalare och längre. Mm. Och tjock-tv den på. Lite lägre också. Så vi kan sitta där i fatboyen och... The Spores will be with you. Always.